Välkommen igen till samtal om politik och sånt. Och idag har jag Reino Persson här hos mig. Ja, och jag är här för att idag har vi haft avslutning på eller examen på skolorna i Åstorp. Och jag kan glädjande berätta att på alla våra högstadieskolor så har vi gjort ett väldigt bra lyft när det gäller resultaten. I Hyllinge så ligger över 95% som har klarat betyg för att komma in på gymnasiet. Och på Björnekullaskolan så är det 83% som kommer in på gymnasiet på sina betyg. Och det är en ökning med 18% från förra året. Meritvärderingen i Hyllinge då ligger på över 227. Och på Björnekullaskolan har man fått upp meritvärderingen i genomsnitt till 204. Och det är också en väldigt stor ökning från förra året. Så att jag är mycket, mycket nöjd med resultaten och jag är faktiskt stolt över att få leda den här verksamheten och se fram emot att få fortsätta med det under nästa mandatperiod. Jag tycker det är glädjande. Allt det arbete ni har gjort börjar ge resultat och det visar sig i betyg och allt sådant. Jag tycker ni har gjort ett bra arbete. Det tackar vi för och tack så mycket. Tack.